Ärendet om misstroendeförklaring mot statsminister Stefan Löfven, Socialdemokraterna, kommer nu att tas upp till avgörande. För bifall till yrkandet krävs enligt 13 kapitlet 4 paragrafen regeringsformen att mer än hälften av riksdagens ledamöter röstar ja. Beslutet ska enligt riksdagsordningen fattas genom omröstning, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till yrkandet. Rösta nej för avslag på yrkandet. Om minst 175 av riksdagens ledamöter röstar ja, har kammaren bifallit yrkandet om misstroendeförklaring. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för bifall till yrkandet om misstroendeomröstning. Nej för avslag på detta yrkande. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. Omröstningen har utfallit med 181 ja, 109 nej, 51 avstår. Jag konstaterar att kammaren har bifallit yrkandet om misstroendeförklaring mot statsministern.